Men bakom dig. Jag vet. Jag har inte tagit till sig. Och jävlar. Nej, det kan ju inte fastna en fucking skinkbit i mitt tändbord nu bara för det. Och jag nu kommer att gänka mig. Så till och med jag står på ett dåligt ställe och opererar skinkbiten. Alltså, kan jag få ett tandpetare? Kan jag få en support?